Per-Olof Josefsson, också känd som Poj. 1991, då är du 45 år gammal. Du har jobbat som programmerare i 21 år. Då får du en fråga. Ja, det var då en arbetskollega på företaget där jag jobbar, Unisys, som undrade om inte jag skulle börja följa med honom till Tele 2. Det hette egentligen inte Tele 2, utan hette Comviq Skyport. Och bakgrunden till det var egentligen två. Han började där för han bodde i Bredäng och han trodde att han skulle få nära till jobbet, för Comviq låg ju vid Sätra där. Och den andra anledningen var då att jag hade varit hållit kurser om TCP/IP egentligen på slutet på 80-talet på Svenska Teknologföreningen. Och den tredje, han var en datakommunikationssäljare egentligen, och jag var då i slutet på vad ska jag säga, min assemblerprogrammeringskarriär, pysslade med pre-sell, det vill säga man hjälper säljare med fördjupningar i olika datakommunikationsproblem. Och då ville han ha med mig det som någon slags stöd, antar jag. Så att vad hade du för motiv att ens bry dig om det där? Du hade väl trygghet och ja, allting. Jag hade ju kommit i kontakt med lite de personer som höll på med internet då, bland annat i snusföreningen. Jag hade hållit lite pratat lite om hur TCP/IP hade implementeras på stordatorer, framförallt på Unisys-sidan då. Och Unisys hade ju de stora centrala registerna, Skatteverket, Polisen, Bilregistret, även Televerket. Så att för föreningen Snus så var det ju intressant att höra hur TCP/IP såg ut i stordatorerna och i deras kommunikationsdatorer, och inte bara liksom i vaxar och minidatorer. Så att det blev ett intresse egentligen då. Så att när det här dök upp så tyckte jag att det här skulle vara intressant, och det var en ny telekomoperatör i vardande egentligen. Så jag började då, ska vi se, 1 januari 92. Och då var det på Tele 2 95 stycken anställda. Mm. Och vad sa man att du skulle, eller förresten, vad sa det tidigare jobb om det här? Ja, de var ju fundersamma minst sagt, och tyckte jag att du som har jobbat så här länge, 21 år med datakommunikation, börja på det där stället, eller börja med sådana saker, framförallt då universitetsorienterade grejer. För ingen trodde att det här skulle bli någon större kommersiell succé vid den här. Och som man ser i framförallt boken om de som byggde internet, så tog ju Tele 2 hand om det här Swiftnet-historien som sen blev, eller som då var, det var väl egentligen någonting som de såg att det här kan de inte förlora några pengar på, va? Men det var väl ingen som trodde att det skulle bli någon större grej egentligen. Så det var några framsynta egentligen affärsutvecklare på Tele 2 som tog sig an det, bland annat H.C. Bergsköld som det står i boken om. Och vad var det de såg framför sig? Ja, de såg ju att de fick ett antal användare egentligen då här. Och business caset såg väl hyfsat ut egentligen. Det var ju så att gick för det här Swiftnet-företaget bra, då skulle det här integreras 94 egentligen i Tele 2s verksamhet. Och gick det inte så, ja. Så gjorde man sig av med det. Egentligen. Och i Stenbecksfären har det alltid varit så att man är pigga att pröva olika saker, va? Och många, det är inte säkert på att många går bra, utan
går hälften bra så är man nöjd med det egentligen. Och det här var du medveten om när du hoppade på? Ja, man kan säga så här att när jag började så trodde jag att jag skulle hålla på med pre-sale, alltså hjälpa datacom-säljarna som i princip bara var två stycken med fördjupningen. Men redan andra dagen sa de till mig att kan inte du hjälpa till, du som kan lite TCP/IP med grabbarna på Swipnet, det är bättre du hjälper till där till dess vi har fått fart på datacom-verksamheten, bland annat X25 som man satte upp en stor organisation för. Och sen dess så... Du fick hoppa dit. Ja, så blev jag på den. Hur såg det ut då? Kommer du ihåg? Ja, det var ju Olle Wallner som var vd. Mm. Sprang som ett torrt skinn runt om till kunder och annat. Och i princip var det bara två tekniker. Sen kom det en sekreterare som hjälpte till. Och sen kom det ytterligare en tekniker. Och det var den styrkan som var under rätt lång tid. Vi fick ju rätt mycket hjälp av KTH, olika personer så att säga, på olika delar. Och framförallt Peter Lötberg var ju med i de tidiga åren, satte upp maskinhall, teknik och allmänt behjälplig. En kille som heter Johnny Eriksson som kallas för bygg i den här, var mer med kablar och annat. Och sen då förstås Björn Eriksson som hade hand om domänhanteringen. För de som inte har koll riktigt på Swipnet, var vid den här tiden, kan du liksom beskriva vad syftade det här företaget till? Jo, Swipnet var ett företag då som egentligen skapades av föreningen Snus. Och om man vill reda på detaljer så ska man ju läsa den här boken De byggde internet. Där står det i stora detaljer hur det här gick till, och det mesta stämmer till 90-95%. Det finns alltid saker att lägga till. Va? Och utgångspunkten var att man skulle... föreningen gick runt till olika aktörer för att hitta någon samarbetspartner i det här. Framförallt gick man till Telia, men man kom inte överens tekniskt. Framförallt var ju... När jag säger Telia så menar jag inte Telia, utan jag menar Televerket. Ja. Och de var ju väldigt mycket OSI. OSI var protokollet för tiden egentligen, och alla skulle köra det. Och framförallt statskontoret hade sina direktiv i det. Så att man kom inte överens med Televerket om något stöd för det här, utan... Det var uppstickaren då, kom i Skyport senare till två som tog sig an det här egentligen som någon slags sidoverksamhet. Går det så går det. Ja, går det så går det, och vi kan inte förlora speciellt mycket på det egentligen. Men vid den här tiden, nu är vi 91 eller 92 här nu? Ja, det här är januari 92 egentligen. Då har företaget kört egentligen ett år, och det första... Den stora grejen med Swipnet i början, det var egentligen att ta hand om e-posten. Som Björn hade med sig då från och körde för Sverige, så att säga, .se. För här finns ju inte webben riktigt. Nej. Vanliga människor använder ju inte... Så att i begynnelsen, då var det två tjänster egentligen. Det ena var UUCP, alltså när man körde... internetmail, så var det Unix-datorer som pratade med ett specifikt protokoll, UCP, som står för Unix to Unix Copy. Och det var det protokollet som man använde egentligen för att utbyta då på den lägre nivån egentligen mellan datorerna och de olika postsystemen. Den andra grejen man hade från början, det var vad man kallar fast anslutning. Och det betydde att man kopplade upp företag då med en fast lina till Swipnet och till internet. Och det i sin tur berodde på att
Ja, det var många företag som ville komma åt internet, bland annat sådana som pysslade med forskning och utveckling och sånt där. Och, KTH ansåg sig inte ha möjlighet eller egentligen med möjlighet att ta hand om dem och fick inte inom sina ramar egentligen stödja sån verksamhet. Så det var den andra aspekten av det. Så att i begynnelsen var det ett, tror jag, 30-tal sådana här fasta anslutningar då till Swipnet-nätet då. Och då kan man vara ganska få anställda på det, kan man tänka sig. Ja, det kunde man göra även om det tog emot. Så att det tidigare, vad ska vi säga, backbonen för Swipnet, ja. Det var ett stjärnformigt nät och där man anslöt då i princip till Stockholm och till vissa noder. Sen var det modempooler för UCP. Och eftersom det här var entusiaster som byggde det här, det var innan Tele2 fick upp sin egen hårdvarustruktur, va? Så var det typ så här, en modempool i Växjö stod hos en anställds farsa. Olle hade någon polare i Linköping där, uppe i sitt bolag. I Uppsala så stod det ovanför Försäkringskassan. Och där var det en av Olles polare som hade några grejer. Han betalade inte hyran där, så att vi kom inte åt grejerna bland annat under rätt lång tid. Va? Så det var ungefär på den här nivån. Det var entusiasterna som körde det här med motsvarande kvalitet, kan man nog säga. Men ändå är det liksom det. Ja, det gör ju att det kommer igång. Va? Men det här är ändå den perioden som de flesta vanliga människor skulle säga, så det här är internets barndom. Ja, visst. Ja, precis det. Då pratar vi om fram till 94, ja, egentligen, när integreringen i ett riktigt nät börjar. För ni riktade ju ner till privatpersoner också, att det var kommersiellt inriktat. Ja, precis. Som inte hade funnits. Ja, men man kan säga så här, när vi säger kommersiellt så inriktar man sig på nördarna, kan man säga, Unix-folket egentligen, fram till 93. Och vad som händer ju då är ju att egentligen HTTP och webben börjar dyka upp. Va? Och då, var ni förberedda då blir det... på det? Nej, det var väl ingen som var förberedd. Helt plötsligt man satt och latchade med lite programvaror 93. Och vad man ska komma ihåg då är ju att det här protokollet TCP/IP, det fanns ju... Det var inte integrerat. Man var tvungna att använda diskett för att exempelvis en PC får det här. Och det var olika leverantörer av det. Sen gjorde ju faktiskt Bill Gates en stor grej när han tog in TCP/IP i standardprogramvaran Windows. Mm. Och det var ju det som, båda sakerna är stort lyft egentligen. Men i början var det tämligen knepigt liksom att sätta upp det här för annat än... Men när webben kom då, vad tänkte ni då? Så att det här kommer ju slå? Eller vad? Nej, det var väl alltså 93 egentligen. Då hade det funnits tidigare och rullat lite. Kom ju då den första webbprogramvaran, Mosaik. Va? Och i början var det, om jag inte missminner mig fel, så var det bara stöd för svartvita fotografier. Va? Men det var första gången man kunde använda fotografier egentligen. Den andra stora konkurrenten vid den tiden var ju Gopher, som också var ett slags länkat system egentligen. Lite mer mappbaserat. Ja, precis, va. Och det, där kom ju också en Gopher Plus med bildhantering senare. Men då hade redan HTTP och World Wide Web kört iväg egentligen där. Så att 93 började vi egentligen med... då uppringda vad man kallar slip-abonnemang. Och slip var det första av flera protokoll egentligen för uppringd telefoni. Eller uppringd TCP/IP över uppringd telefoni. Och slip står för serial line IP, om jag inte missminner mig. Va? Och det var... Så att vi gjorde en... Ja, det andra som var ett problem då för att få igång folk, va? Förutom att man behövde separat diskett.
vi måste ju tala om egentligen hur man installerar den här. Så vi tog initiativet till en bok, Nyckeln till internet. Ta fram den, den ligger här på stolen till. Jaha, det gör det. Och det finns ja. Även ett modem här säkert. Ja, precis va. Det har ju sin koppling till det här. Det här var, det fanns egentligen ingenting 93-94. 94 var det tunt. Den här är ju då från 95, tidigt 95 egentligen. Men sen efter 94 så blev det ju en catch-up-effekt. Sen kom det ju en hyllmeter egentligen. Information. Jag tittar här längst bak i den här boken så finns det ju en diskett. Ja. Nyckeln till internet. Och det här är ju verkligen nyckeln till internet, den här disketten. Ja. För utan den så har man inget internet på sin Nej. Dator. Precis va. Och sen är det en liten enkel beskrivning. Hur man installerar den här. Och sen får man då... Då ska man komma ihåg att det var en trafikavgift på den här. Det var månadsavgift på 150 kronor. Det kostade 50 öre att köra per minut under dagtid och ingen avgift annars. Var det ingen avgift på kvällstiden? Inte på kvällstid. Inte efter 18. Förutom telefonavgiften. Va? Det ska vi inte gå. Det var vanlig telefonavgift egentligen. Men vi har tvungna att sätta ett pris egentligen på. Och modempooler finns i Stockholm, Göteborg, Malmö, Växjö, Linköping och Sundsvall. Vi har lite Uppsala också. Men i den här boken så finns det ju liksom tips om olika hemsidor. Ja, de känns ju väldigt urmodiga. Men YouTube hade en egen hemsida här. Ja, vi försökte hitta saker va? Just det. Och lika så tidigt mosaikutseende är ju ganska speciellt också. Men det som gör att det faktiskt det här är möjligt är väl själva den här grejen av modemet och den här avregleringen som sker 93 här. Ja, precis va. Man kan säga så här va, att det är ett antal samverkande faktorer egentligen i det här. När Tele2 då startade 91 så hade man då problem med samtrafikavgifterna med dåvarande Televerket och det kostade ungefär 68 öre om jag inte missminner med samtrafikavgiften om för Tele2 att skicka till abonnenter. Och det gjorde att det den enda möjliga affärsverksamheten det var utlandssamtal. Så det var utlandssamtal som var det intressanta. Men den här samtrafikavgiften var ju då riktad åt båda hållen. Va? Så kunde en Telia-kund ringa ett Tele2-nummer, för då frigjorde man också telefonnumren, så fick vi 68 öre. Och det där kom man på egentligen 93 när man började se det här, att det här är ju intressant sett ur telefonisammanhang, inrikestelefoni. Och då gick dåvarande vd Franco Fedeli på, ja det var flera som upptäckte det här förstås, ner till Stenbeck och fick massa pengar för att sätta upp modempooler just för att kunna sänka och få in de här pengarna. Så vi 95 gick vi igång med det riktigt stora nätet med 50 000 portar. Och då, den här boken kom ju ut. Ja, 95. Så den är ett inslag i den här kampanjen då för att öka mängden telefonisamtal, alltså TCP/IP över telefonlinjerna. Sen var det flera andra inslag i det där också. Men Jan Stenbeck här, det är ändå hans företag. Ja. Och det här är ändå ett revolutionerande företag, Swipnet. Då, som ser till att vanligt få, alltså, blev startskottet för internet för vanligt folk kan man säga i Sverige. Ja. Men hur pass involverad var han i detta? Inte speciellt mycket. Han... jag tror aldrig vi hade något personligt besök av honom under överhuvudtaget hela tiden egentligen, utan han var på styrelsemötena på Tele2 va,
Men och det går någon skröna om att han utfärdade något dekret att man skulle köpa Swipnet, och sen till sin förvåning, va, är det, har vi det? Huruvida det där är... Han visste inte om att han ägde det egentligen. Huruvida det där är sant eller inte, det vet jag inte. Men det kan vara sant. Det kan vara sant alltså. För han var ju pigg på att köpa nya affärsidéer och köpa bolag. Men förstod du själv den här tiden att alltså, det här verkar ju... Nej, vara något... nej. Det... Alltså, om vi befinner oss i 93 så förstod man ju inte riktigt det här. Man försökte ju bara få igång verksamheten egentligen med framförallt då mer uppringd internet för vanliga användare, va? Och vid det här laget just att avregleringen av modem, ja, innebär ju att plötsligt så får vem som helst använda sådana här. Ja, det var den andra stora saken som inträffade då 92-93. Intill dess hade Televerket då, ja, för att få tag i ett modem så åkte man till Klarbergsgatan och kvitterade ut hos dem, va? Sen frisläppte man det här, nu är jag osäker på tidpunkten, men jag tror det var 92-93. Och det var ju en väldig diskussion bland annat i tidningarna, och Televerket tyckte att det här kommer aldrig gå bra. Man förstör nätet och användarna klarade inte det här, va? Ska vi släppa in vanligt folk? Liksom? Ja, precis. Vågar vi verkligen äventyra det här? Och det här gick ju mycket bättre än vad någon av de här... uttalade sig om. Men de första modemen av den här typen, det var ju den hisnande hastigheten 9,6, sen kom 14,4 och till slut även då 28,8 och 34. Det här är ett 28,8 modem som kom, ja, 95 egentligen. Så för att få igång då den här verksamheten egentligen, så fick vi körorder och egentligen från då från Franco och ytterst sett från Jans, att försöka pumpa ut så mycket av det här som möjligt just för att få de här 68 öronen, framförallt att få dem lägre. Så det vi gjorde ett par, dels gjorde vi boken, vi gjorde ett vi letade efter en tidning för att man skulle få någon mervärde egentligen till tjänsten. Ungefär som OK har vi bilägare och hemma. Ja, det finns ett värde egentligen i det här. Och då gick vi till MTG, alltså Stenbecks eget bolag. Och bland annat till de som gjorde... Z-maggan, det var en tidig tidning som... Z-magasin, ja, och Swipnet. Precis, va? De var involverade i produktionen av det här. De hade väl en webbtidning också? Alltså, ja, de hade en lite ansatser på det området, va? Och de var ju framförallt en tidig Wired, en svensk Wired var. Och Stenbeck var väldigt intresserad av det. Z-tidningen var någonting som han... intresserade sig väldigt mycket för, till skillnad mot oss kanske. Men. Så att det är de som har producerat den här. Och vi ville ju ha en tidning också. Och då gick vi och pratade med... Och tanken var att man skulle göra om Z-maggan till en tidning mer i våran smak. Och vad vi ville framförallt få till stånd... Det var ju information om nätet, hur man körde och framförallt länklister. För att jag och många i branschen hade tidigare varit med om det som kallas teleguide, va? Och det viktiga var att få folk att köra. Man kan säga att det var två viktiga saker för tidningen. Länklister och få folk att köra så mycket som möjligt. Och artiklar om hur man gör... för att lägga upp webbsidor. Så då gick ni till IKEA och så startades, ja, Internet World. Ja. Ja, precis. Men innan vi gick dit så försökte vi så här inom MTG. Men då var det några lirare som kom före oss. Och det var de här snubbarna med Metro. Och jag tror det var månaden innan. Och då bestämde man sig att man kan inte köra två sådana. Så här. Vi satsar på Metro istället för på den här. Så att, ja, det...
det var väl en bra grej. Men, så vi gick till IDG. Vi gjorde en överenskommelse med dem att vi ville att de skulle starta en tidning med den här inriktningen. Va? Länklistor och hur man skapar sidor egentligen för att uppmuntra innehållsproduktionen egentligen. Och då tog vi oss att köpa ett mittenuppslag i den här tidningen. Va? Men det som grund så gick de igång med Internet World. Den andra anledningen för tidningen, det var att när vi började sälja abonnemang, så vad vi gjorde var, för att få ut stora volymer, så var det viktigt att få, vad ska vi säga, en commodity, det vill säga en produkt som man kunde sälja överallt med återförsäljare. Så att vi började med paket förstås, med den här grejerna, med olika abonnemang som såldes och återförsäljare. Man kunde köpa det på Elgiganten eller på överallt då. Det byggde egentligen på att ja, vad man fick egentligen i det där för 12 månader, man fick en kod. Men problemet med den här, ja, och sen kunde man köra. Men problemet med koden var ju att användaren blev anonym. Och genom att ge dem en tidning, va, där det står allting där, då fick vi in hela databasen. Så det var det andra argumentet också bakom varför man vill ha en tidning till det här. Men Internet World blev ju en väldigt välläst tidning, ja, på den här tiden. Ja, precis. Och sen under åren som kommer sen så utvecklas ju internet för vanliga människor en extremt. Det var ju boom. Det var ju 95-96 de flesta började med internet. Ja, precis, va. Hur upplevde du det när det väl tog fart? Ja, då gäller det bara att sitta kvar i båten, va, och försöka. Då var det inte 4-5 personer längre. Utan... Ja, precis, va. Så då fick vi... det var en mängd olika såna här marknadsaktiviteter då. Jag kommer ihåg en aktivitet med den här boken bland annat. Började 95 på Kamibokhandeln. En lördag jag demonstrerade det här, och han på Akademibokhandeln sa att de har aldrig sålt så mycket böcker under en lördag som det här. Mm. Det var alldeles tjockt i bokhandeln på Mäster Samuelsgatan. Så nyfikenheten fanns, ja, där? Oh ja, den fanns absolut. Va? Så man började ju skriva om det här, och framförallt inom datakretsar egentligen, då mycket runt 94. Och jag brukar säga så här, det finns tre saker egentligen runt 94 som gör att det här drar igång ordentligt. Förutom då HTTP och World Wide Web. Men det spelar ju ingen roll om inte folk får reda på det. Men en viktig person är faktiskt Carl Bildt, som intresserar sig väldigt mycket för det här i början. Och det blev en hype-grej när man kommunicerade med Bill Clinton, va? Framförallt Bill Clintons kattsox, va? Det var ju, ja, så man skickade mejl fram tillbaka, va? Nu var det ingen som brydde sig speciellt mycket om mejl, man var ju tvungen att liksom på diplomatiska vägar säga till, läs mejlen, ja precis, va? Och det där var i början på 94 i samband med de här årliga Davos sakerna Och sen var det ju valet också i samma år. Ja, jag kan återkomma till det. Ja. Vad som förbluffade oss då var, då kom hypen och det började skrivas om det här. Och vi fick väldigt mycket förfrågningar om domänadresser. Och det var viktigt och det var snabbt. Och vi fattade egentligen inte riktigt varför det är så bråttom med det här och alla möjliga. Va? Och då visade det sig att, och framförallt från stora företag, företagsledare och sådär. Jo, eftersom Carl Bildt hade sådana här kanelbullar, då ska vi också ha det på våra visitkort. Så det viktiga var att få dit en e-mailadress på visitkortet. Om det fungerar eller inte, det var inte så viktigt egentligen bara på 94. Det var en hype-grej, va? Så att visa att man var med. Ja, visst, va. Så att det var mycket märkligt. Och Carl Bildt har haft en inverkan. Ja, mycket starkt skulle jag vilja påstå på
management-sidan av det här, inte dess uppmärksamheten om det här, det börjar skrivas om det. Det här snus och nördarna kan hålla på hur mycket som helst, men tidningarna skriver inte speciellt mycket om det egentligen. Ja, en annan stor grej under 94 var också skoldatanätet, även om det kanske inte är så omskrivet. Och då var det så att Nordiska rådet hade någon sån här IT-konferens i början på januari. Och då var det Sveriges tur att visa upp vad gör svenska skolor på nätet. Och då upptäckte skolministern och undervisningsministern Per Unckel att det var ganska tunt i allt. Jag tror man fick skramla ihop 5 stycken. Och framförallt den stora som kunde visa upp saker, det var Island. Va? Så då blev det fart på det, och då fick Skolverket i uppdrag att skaffa internetanslutning i april. Så det fixade vi till dem, och då blev det fart på skolnätet och IT i skolan. Och då började barnen också på det. Ja, precis. Va? Och då började diskussionen. Sen 94, den stora saken för oss var ju då valet till riksdagen egentligen, 94 på hösten. Och vi hade gått in och föreslagit, eller det här var diskussioner mellan tekniker och andra på Riksskatteverket, att man skulle eventuellt försöka med internet. Och bakgrunden till det var att man 91 hade misslyckats tämligen katastrofalt med någon egen hopkokt lösning. Och det var som Göteborgspostens chefredaktör, enda sättet att få reda på vad det blev valet, det var knäböja framför text-tv och skriva av vad som stod där egentligen. Så att det var en planeringstid på ett halvår egentligen för det här, att försöka skicka ut det med e-post egentligen, valresultaten från Riksskatteverket. Och även lokala val. Ja, precis. Va? Allting egentligen ner. Och det där blev startskottet egentligen för varför många tidningar från 94, om vi ser på Aftonbladet egentligen, med på nätet sedan augusti 94 egentligen. Men man ska komma ihåg att det var en e-post och det var USP. Det, för det ansågs säkrast egentligen. Så jag tror, nu kommer jag inte ihåg siffrorna, men i princip alla tidningar anslöt sig till det här och blev från och med vanligt tillvarande vid e-post, att man upptäckte att det var mycket bättre än faxen som då härskade. Så då var skolorna och så var tidningarna med. Ja, precis, va. Företagen hade skaffat domäner. Ja, framförallt började ju journalisterna själva köra det här och skicka saker till tidningarna. Och framförallt kunde man göra det med relativt liten insats egentligen. Den stora grejen exempelvis, vi brukade köra som referens Sala tidning kunde få reda på i valet om Johansson kom in i riksdagen eller inte. Det fick de reda på lika fort som de stora centrala drakarna egentligen. Så att alla befann sig helt plötsligt på samma nivå. Så att den e-posten blev viktig. Sen tror jag, sen började det skrivas väldigt mycket eftersom jag tror journalisterna själva började upptäcka det här. Och man börjar använda det här i sin produktion av journalistiskt material. Ja, precis, som man är ute på uppdrag och ja, istället precis, för att ringa hem. Ja, istället för att faxa hem. Ja. Och det blev samtidigt så att e-posten blev, vad ska vi säga, kritiskt på ett helt annat sätt än man hade föreställt sig. För i begynnelsen fanns det en konkurrerande X400-standard på OSI-sidan, och mycket av e-posten handlar ju om att här är datorer som ringer till varandra och det kommer fram lite si och så. Det fanns inga tidsgränser på det egentligen. På X400 så gällde att man kom innan vanlig post egentligen, en av vanligaste servicenivån. Men omedvetet så höjs det här. Jag kommer ihåg 95. Någon som hoppade in på det här var bland annat Metro. Och helt plötsligt fick vi reda på av en tillfällighet att all deras pressläggning i produktion
körde på e-post. Vi hade en maskin som stod och tuggade nere i hörnan. Så att det blev en sån här tankeställare för oss själva. Vi kanske borde se till att det här fick en bättre placering. Jag tänkte hoppa fram lite i tiden här. För under de här åren, 94, 95, 96, boomar ju internet jätteordentligt. Från att det är bara nördar som håller på, så är det vanliga människor som har internet hemma. Och går tv-reklamer hela tiden om internet, skaffa internet. Just det. Och då behövs det någon sån samlad organisation kring det här. Jag tänker på stiftelsen och som du var med och... Ja, man kan säga, det blir ju, alla domänregistreringar. Man kan säga, det är två saker egentligen som man gjort stiftelse för. Det är för domänregistreringen och det finns för knutpunkterna. Och när det gäller domänregistreringarna så var det ju Björn Eriksson. Björn Eriksson hade en idé liksom att... En domänadress, va? Det var en identitet på samma sätt som namnet på bolag. Och domänadressen skulle återspegla det här. Sen blev det massa bekymmer förstås när det var koncernbolag och massa andra saker och när de stod i strid med det. Men egentligen så fungerade ju Björn Erikssons modell rätt hyfsad initiellt egentligen. Det fanns alltid problem. Men han var alltså helt den enda personen i Sverige han som höll på med det här. Och gjorde dem på egen hand egentligen då från alla domänregistreringar, va? Dag som natt egentligen, va? Så att det finns ju en stol han satt i källaren hemma som blir lite utsliten på höger sida för att han satt och gjorde de här egentligen varje dag på julafton året runt. Han hade semester en vecka om året, då var i augusti någon gång, då kunde vi inte skicka domänregistreringar till honom. Men någon gång här så tänker ni att det här är inte framtidsmodell. Och framförallt så blev det mycket kritik, för han var ju ganska bestämd i sina uppfattningar om att så här ska det vara. Va? Så man försökte göra regler kring det här. Man får med något som heter AG12 där man försökte systematisera de här reglerna. Och likaså satt han ju på KTH och gjorde det här. Va? Och det gjorde ju att folk klagade på KTH när de inte fick sina adresser. Och till och med så att det var som skulle stämma högskolan egentligen för det här. Så att rektor blev ju fundersam minst sagt egentligen om den här vaccinen var i överensstämmelse med det de höll på med. Nummer ett och nummer två tog de ju inget betalt för det här, vilket var ett problem eftersom man egentligen inte visste vem som hade de här. Björn hade en lista över vilka domäner och vilka innehavare var som var låg öppen. Ja, det var på någon av maskinerna vet jag, så att det var väldigt vidöppet egentligen. Sen blev ju det här mera. Men så då kom tankarna på det här också, att man måste göra på något annat sätt, va? Man måste skapa någon annan verksamhet frikopplat från högskolan. Och då var det en diskussion om hur man skulle gå tillväga. Man kom fram till att stiftelseformen var bäst egentligen. Det fanns diskussioner att PTS skulle ta hand om det här. Vi på Tele2 som privat var inte speciellt trakterade. Det var väldigt mycket politiska styrningar, PTS-styrelser om det här statligt. Och man försöker hålla då Telia under armarna med en massa olika konstiga saker egentligen. Och vilken var din roll? Ja, vi var några stycken egentligen då som diskuterade det här. Och det andra grejen, det var knutpunkter egentligen då. Och knutpunkter i Sverige hade hela tiden varit den så kallade tvättstugan på KTH som sedan rätt många år nu är riven egentligen.
Och det gällde att hitta former för egentligen de här två verksamheterna. Så att man kommer överens om att skapa stiftelser egentligen för att göra dem så här frisvängande från politikers godtycke och även kommersiellt godtycke också, skulle jag påstå. Så att båda stiftelsen, alltså TU-stiftelsen som styr Netnode och IE-stiftelsen liknar varandra i det här, och det är ingen tillfällighet egentligen i det här. Så att 98 togs beslutet, eller egentligen var det väl mycket eftersom det var Björn som personligen hade fått uppdraget av Jana att göra det här, så som var med på att skapa egentligen IE-stiftelsen och dess bolag Nick.se då, som var det bolag som hade hand om registreringen av just SE-domänen. Och Nick är ju sånt här generiskt namn som används i alla länder på de som har hand om det här. Va? Så att det var början 98 för båda egentligen typen av stiftelse. Sen var det ju mycket problem runt omkring det här förstås. Och en av problemen var att man inte hade tagit betalt. Det var en stor storm. Så man kan säga, det var två egentligen problem. Nummer ett var att man alltid fick det domänen man ville ha. Nummer två så ifrågasatte att man överhuvudtaget skulle ta betalt för det här. Va? Och när man började med det så hade man ju inget adressregister egentligen. Så att man försökte leta upp folk. Och de första fakturorna som gick ut, det här kan ju Olle berätta som första vd egentligen på Nick.se, var ju ett härke. För betalar man inte fakturan blir man avstängd egentligen. Och ja, men det ordnar ju upp sig med kvaliteten successivt egentligen i det här. Så att, sen var det andra diskussioner väldigt mycket om i vilken utsträckning man hade mandat egentligen för att göra det här, för att köra det här. Jag tycker rent allmänt att det är en rätt bra lösning. Tittar vi på andra nordiska länder, hur det ser ut i Europa och annat, så har alla gjort olika lösningar. I Danmark så är det väldigt styrt av registratörerna, det vill säga de som hanterar det här mot allmänheten. Där sköts motsvarigheten. I Norge så är det kvar egentligen i den akademiska sfären. I Finland är det Post- och telestyrelsen som har hand om det här. Och det är ungefär som man har hand om, där har man också hand om TV-avgiften. Så åker man till Helsingfors, va, så kan man gå upp på PTS och betala domänavgiften, och man kan betala TV-avgiften. Så att, men vad tycker du är poängen med Sveriges? Ja, jag tycker poängen med det här är då att de intäkter man får över kan gynna, vad ska vi säga, IT-utvecklingen på högre utsträckning än vad de gör i andra jämförbara varianter. Och sett ur det här perspektivet så tycker jag stiftelsen har lyckats oerhört bra med olika saker. Och egentligen i den framtid man såg sig för det här, att det här skulle gynna, vad ska vi säga, inte bara en del av internetvärlden som universitetet och forskning, utan även komma andra till del, som det gör nu när stiftelsen delar ut pengar till olika projekt egentligen. Men där är du med och startar stiftelsen, men sen har du någon roll där då som... Nej, i stiftelsen har jag den rollen, man kan säga, jag var ordförande i Svensk Operatörsforum i början här. Det var en annan parallell sak egentligen, det här med samtrafik mellan operatörer. Och det var ju djungens lag som rådde, att alla ville springa iväg till KTH och koppla upp sig, en så kallad entreprenör. Och ofta var typen så här att man ville ha en anslutning från någon kommersiell operatör,
Men så tyckte man det var för dyrt. Kan vi inte fixa en fiber själv upp till de här? Och sen vill vi ha samtrafik med de här. Och det bottnar ju i att de stora, det vill säga Tele 2 och de andra, var... Ja, man utnyttjade deras nät, man utnyttjade framförallt deras USA-kommunikation och andra saker. Men det var väldigt grumsiga uppfattningar egentligen vad som kostar pengar. Va? Bredbandsbolaget, det var gratis att köra egentligen. Och man lanserade 10 megabit till alla egentligen. En aktör som bredbandslagen runt 99, och det enda vi visste var att de hade 512 kilobit från de andra. Alltså det var en hype som i och för sig var bra, men den motsvarade inte. Infrastrukturen fanns inte där mot vad man köpte egentligen. Så det var en stor diskussion om bland annat turbo, ordet turbo, man hade, vad det betyder och att, vad som menades med bredband egentligen. För du började jobba på Cello 2000. Ja, jag slutade. Då lämnade jag Tele 2 egentligen. Och började som säljchef på Cello. Tanken var att det skulle bli en IP-operatör som var riktad mot internetmarknaden. Mm. Eller mot företagsmarknaden. Men efter ett år så, ja, som i den glada håsen, och så lade man ner det plötsligt, och efter det så fick jag erbjudande att bli vd på Nikesse, och var där fram till, ja, som vd till, ska jag säga, 2006. Och sen ett par år till. Men där innan, så jag hittade en intervju med dig i en tidning där du avfärdar bredbandsmyten. Att det är 2 megabit per sekund, det är liksom omöjligt. Ja, för vi visste, det här är väl då slutet 90-tal tror jag, eller? Ja, eller början någon gång. Ja, för innan dess så hade inte knutpunkterna byggts upp det. Och de som gick ut med de här, de hade inte den kapaciteten så att säga i infrastrukturen. Knutpunkterna klarade en bråkdel av det här egentligen i början. Så att det, och vi visste att de aktörerna som sålde 2 megabit, de hade som sagt en del och hade bara 512 kilobit till en central, och kallade det för 2 megabits internetanslutning. Så vi och några andra gick ut och påpekade det här, och vi fick ju på tafsen att vi inte var framåt scenen, men det var ju ren, vad ska jag säga, förvanskning av konsumentfakta egentligen. Men här på Nikesse då, kan du berätta lite vad Nikesses roll är här då? Ja, alltså Nikesse då i början på 90-talet präglades väldigt mycket av de här reglerna egentligen för vilka som skulle få domännamn på 2000-talet. Fram till 2003 var det väl man frisläppte. Och det var en väldigt stor diskussion om det här. Och 2003 så frisläppte man det här, och det skedde genom, om det var flera som konkurrerade med ett namn, och det var det ju, så fick man göra vad man kallar en slumpvis dragning. Man får inte kalla det lotteri, för då åker man fast i lotteriinspektionen nämligen. Utan det var en slumpvis dragning mellan olika aktörer i det. Jag hade ju helst sett att man hade ett auktionsförfarande för att... Som man har nu. Ja, som man har nu, för att det är ju... Men då var diskussionen att den som har mest nytt av det skulle vara, det hjälper ju inte, för att den som tog det, han sålde det igen, och då hamnar pengarna i privat ficka snarare än att hemma hos stiftelsen. Så det var en stor diskussion då om att stiftelsen, ja, om varför man inte kunde det här egentligen. För det var ju mycket tidningsskriverier också, ja, ja. Nikesse, under de här åren. Ja då. Som jag vet. Det
Man ifrågasatte Nick SC:s roll, mandatet för att göra det här överhuvudtaget. Varför just de här personerna skulle hålla på med det. Man ska ju komma ihåg då att bakom egentligen Nick SC så ligger ju Isok SC, som är då en förening som finns idag, och det är de som utser, som styr egentligen indirekt genom att utse styrelseordförande i stiftelsen. Men här menade man då i de här tidningsartiklarna att privatpersoner hade skott sig i Polen. Ja, precis. Folk som köper domänen. Ja. Dels, och det stämde ju. Det fanns ett antal så kallade domänpirater som framförallt på företagssidan som låg och kände av egentligen registreringen på bolagsstyrelsen och Patentverket. När de fick igenom det så gjorde de snabbt en kapa åt sig dem, och sen gick de och sålde domännamnen till dem för väldigt höga pengar. Så att överhuvudtaget var ju någonting som man inte förstod egentligen i begynnelsen. Domännamnens betydelse och dess, vad ska jag säga, ekonomiska aspekter på det här. Att folk kunde betala så oerhörda pengar. Det fanns ju några som kallade sig Alt Control Delete, som de satt på Nationalmuseums café och där ska man träffa spekulanter och få dem att ge oerhörda pengar. Ja, med mycket sådana här konstiga saker egentligen. Men de här skriverierna har jag förstått att du tog lite illa vid dig av. Ja, det kan man, och många andra som höll på med det här. Det var kamratgänget egentligen som körde det här. Men, skrev man? Ja, skrev man. Men jag vet inte riktigt på vilka premisser man... Jag var ju anställd av Tele2 som produktchef i det här i början fram till 2000 och på med internet. Där stiftelsen styrs av en förening. Så för de som var kritiker hade ju lätt varit enkelt att gå med i föreningen och uttrycka sin åsikt och påverka den vägen. Men det är lättare att sitta i en tidning och skicka några insändare bakom något tangentbord istället för att ställa sig upp och argumentera för sin sak. Men det skedde inte. Men det där är passé nu? Ja, det är det. Jag tror att stiftelsen som den ser ut idag är det ingen som helst som ifrågasätter, som man ifrågasätter då så väldigt hårt egentligen. Och där ser man ju hur vindarna ändrar sig. Väldigt mycket. Hur tycker du då? Nu är vi som är framme i nutid igen. Mm. Hur har internet utvecklats sett till du under den här perioden och sett till vad du trodde eller hoppades? Ja, i huvudsak kan man väl säga positiv. Så med alla såna här saker som blir populära så finns det ju alltid en viss del egentligen som de onda krafterna träder in, va? Allt från näthatare till virus och massa andra saker, va? Som man givetvis inte var speciellt medveten om. Det var väl ingen som tänkte på spam i början på 90-talet eller såna här saker. De positiva sakerna är ju väldigt stora, att folk kommer i kontakt med varandra i olika grupper i världen, och jag tror nätet på många sätt har betytt oerhört mycket egentligen. Hur både demokrati och alla möjliga fina ord. Super. Känner du att du har haft en del i det här? Ja, det har jag nog, fast man inte var medveten om det på den tiden det begav sig. Då handlar det ju mer om att här gäller det att sitta still i båten och ro så fort som möjligt, va? Och det var väl fram till, ja, och den perioden, uppbyggnadsfasen egentligen av stiftelsen, infrastrukturen, operatörerna, samtrafiken. Det tog väl en 10 år ungefär skulle jag säga innan det blev hyfsat stabilt.
Men idag som så, det är idag. Ja, men idag har vi inga såna här. Nej, idag, och det är ju någonting som man förvånas över då. Det trodde man väl inte heller då 93-94, utan det här var ju framtiden då, och att det skulle i princip ta slut 10 år senare. Nu är det ju i princip bara någon enstaka operatör som använder det, som har en modempool framförallt för u-lands kommunikation. Så att utvecklingen har varit väldigt stark, och framförallt om man tittar på hastigheterna också. Hur tror du att det kommer vara då i framtiden om du får spå lite? Men, ja, om jag tror inte jag vågar säga egentligen. Vi kommer att köra på det här, och det kommer väl att förfinas allt mer. Och internet kommer att bli en grundtjänst även redan idag, som värme och vatten och allting annat i människans vardag. Vi kör ju framförallt tv, man kör andra medieslag över tv, radio och allt. Och det gör ju att man får en helt annat utbud egentligen av det man är intresserad av. Så man kan ju ägna sig, om man är intresserad av franska radiostationer eller någonting sånt där, så är det ju inget problem. Traditionell teknik som blir ju problem förstås. Jag tänkte avsluta med att bara kommentera att de här hemsidorna från svipnet.se, de har ju tagits över av IIS. Just det, ja. Så att cirkeln är väl sluten, kan man säga. Ja, ja. Nej, det var väldigt roligt att se. Att, det finns väl några entusiaster som har bilder på tidigare webbläsare och andra saker. Så att, ja, det finns några som sparar på saker där man ser gamla gofergrejer och annat. Så att, vi tar vara på historien här. Ja. Men då så, Per-Olof, då får jag tacka så jättemycket för intervjun helt enkelt. Ja, varsågod. Tack ska du ha.